Rickard! Ja, valphörning, vad är det? Jag tänker på en siffra. Gissa, ger du upp? Det var blå! Gissa igen. Det vore jättekul att leka med dig, men inte förrän det är städat här. Cool, okej då. Jag får väl hitta någon annan. Hej, Akodin! Ska vi hänga? Ska vi leka? High five! Sorry, sluggern. Jag måste öva att slåss i mörkret ifall att solen försvinner. Oh, wow. Okej, hej då! Skadar fick din förvirring om 10, 9, doktor, vad gör du? Jag är lite upptagen just nu, vampörning. Kan du komma tillbaka senare? Okej, dokej. Jag hänger lite med Unikitty. 2, 1. Vad är det här för nu igen? Hej, kom igen nu, syran. Vi drar och gör någonting kul. Åh, ledsen lillebror. Jag är också upptagen med någonting väldigt allvarligt. Jag måste välja ut kungarikets smak för mördaren. Men det finns så många. Skiljehallon som blir. Blomrosenglass. Blä. Tummi virvel. Vi kräver en smakexpert. Jag kan hjälpa till. Men du gillar typ att äta skräp. Ledsen kompis, jag vet att det är mycket just nu, men jag lovar att vi kan leka snart. Åh, det är okej. Jag får väl gå och hänga med stenkillen igen. Okej, ha det så roligt. Vänta, vilken stenkille? Känner du inte stenkillen? Åh, han är ganska cool. Vi har varit vänner för evigt. Du, syran, här är stenkillen. Jag tror det där bara är en sten. Bara en sten? Stenkillen är bäst! Jag hänger alltid med honom när du är upptagen. Bara jag och stenkillen, ingen annan, eller hur kompis? Åh, stenkillen, du är för rolig!